Vad är det i fitnesskulturen, i träningskulturen? Vad betyder den? Vilken visionär roll kan den ha i samhället? Vissa vill ha den perfekta kroppen, andra vill jobba på det inre. Någon annan vill sträva efter hur långt kan man nå. Någon vill hitta frid och stillhet inom sig själva. Och det gäller ju också andligt, alltså kropp, själ, intellekt, och försöka få det att förenas på något sätt.